Man kan ju säga så att vi halkar in på ett bananskal, kan man säga. Vi börjar ju med en julturné då, då gjorde en julsingel på skoj då. Jag, ja, P och Rickard skrev låten och så sjöng jag och Rika tillsammans då. Sen spelar vi några noise-låter på den vägen ner. Den här turnén som det ligger nu här framför, vad är det för planer sen efter det? Kommer det finnas kvar någon noise? Det vet vi ju inte än. Det är det som är grejen. Vi kör på till augusti, så vi får se. Men det är massa festivaler och sånt i sommar. Ja, precis. Men just nu är det väldigt kul. Vi vill inte hålla på så att det blir helt uttjatat, så det bara kommer mindre och mindre folk och det blir helt... Nej. Man tappar intresset liksom, utan vi håller på ett tag nu när det är kul och det går bra liksom. Hur ska jag kalla er för gamla gubbar, men jag har trots allt fått några år på nacken. Ja, det får du gärna säga. Det kan man, det gör inget. Ah, okej, okay. Noise med gamla gubbar. Jag hörde från en kille som hade sett er på en tidigare spelning under turnén. Han har saknat en av era låtar. Gatustrid nämligen, för han tyckte den ville så bra i tiden. Fast den brukar vi aldrig spela live någon gång. Nej, det var ju en akustisk låt. Ja, nästan. Nej, men det blir alltid så här. Det blir alltid önskemål på någon udda låt. Men vi kör ganska kort och intensivt. Vi tycker att vi har fått med alla hitsen. Men å andra sidan, det är ingenting som hindrar att man kanske byter ut lite låtar så att man kanske kommer längre fram. Ja, han får återkomma då till sommaren istället, precis. Så får han höra den. Men då ska vi lyssna på en låt utav er och kör hårt. Okej. En kväll i tunnelbanan! Stop!